Inslaget presenteras av Mekonomens butiker och verkstäder i Västerås och Room Apartment Hotel. Ska ni komma och sätta er i en cirkel här? Eftersom vi ska ju egentligen börja nu. Vad är det som händer här i helgen på Karlforska? Ja, det är en workshop-helg i dans som heter In the Mood for Dance. Jag heter Susan Hall och min kollega Kristin Westman Elorsa kom fram för ungefär 4 år sedan att vi tyckte att det var för lite danshelger så i den konstnärliga dansformen. Alltså stora barnet. Och så igår så hade vi först glädjerus och det är för de som har någon slags funktionsnedsättning. Sen hade jag ballett för vuxna och sen hade jag mindfulness dancing där man går in i sig själv och det är mycket utifrån sin egen kropp och där behöver man inte ha dansat alls. Samtidigt hade Kristin high heels, jazz för lite yngre och idag ska jag alldeles strax ha creative dance för vuxna och barn i samma rum samtidigt där det är barnet som bestämmer. Bägge två ska göra Karins rörelse och sen bägge två ska välja ett hopp och då säger man till exempel Anna. Hur tycker du att det här konceptet just att dansa tillsammans med sitt barn är? Det är jätteroligt. Det är som någon annan mamma sa att det var utmanande. Att följa istället för att vara den som följer. Det är väldigt spännande. För just dans är ju ganska fyrkantigt om man säger. Att man ska göra exakt på rätt slag och allting. Och nu ska man följa lilldottern istället. Det är roligt. För nu ska man ju hoppsa steg tillsammans. Och man kan hoppsa steg i. Det är inte så att de ska bestämma alltså själva formen eller strukturen i klassen. Det har jag total kontroll över. Men barnen tycker om när de får föräldrarna att härma dem istället för tvärtom. Men vi kommer ju att blanda, så ibland blir det ena, ibland det andra. Vi testar steg, vi gör lite olika saker för i slutändan ska barnet och den här vuxen de har med sig skapa en liten egen dans som ska sen visas upp. Hur har det varit att dansa här idag? Ja. Bra. Det har varit roligt. Roligt att dansa tillsammans med dig. Har du hållit på någonting att dansa själv tidigare också? Eller du kanske fortsätter nu? Jag har dansat för Susan själv när jag var yngre. Men Ida, det är första gången du dansar idag. Jag är uppväxt i London. Utbildad danspedagog i England, 3-årig, där klassisk ballett och jazzdans var mina huvudämnen. Sen dess har jag dansat med min yngsta elev har varit 4 och min äldsta 99 år. Det är mitt yrke. Jag arbetar på Karlforska gymnasiet. Jag arbetar på Västmanlandsmusiken. Jag presenterar professionell dans. Jag ska jobba med dans ute i länet. Jag jobbar inom daglig verksamhet. Så jag sover, äter och lever dans. In the Mood for Dance kommer definitivt komma tillbaka. För det är, ja, det är fantastiskt det som sker faktiskt. Glädjerus har vi dessutom haft ytterligare tillfällen. Och nu funderar vi på om vi inte ska ha en glädjerus 3 dagar under som en sommarkollo. Med dans och måla lite och improvisera dans och lite sådär. Lite som en motionsform för just den målgruppen. Vi pratade med varandra om vad ni tyckte. Hur vill vi berätta för Susan? Vad skulle du säga är det du tar med dig absolut mest från dagen idag? Det är våran dans tillsammans, vår ögonkontakt och glädje. Du kan hålla på många år till. Upp till 99 har vi hört redan nu. Ja, kanske sittande i en stol, men det blir ju bra. Inslaget presenteras av Mekonomens butiker och verkstäder i Västerås och Room Apartment Hotel.